Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och den här veckans avsnitt av Overwatch-nyheter. Och det är lite lustigt hur det fungerar ibland i Overwatch världen eller för oss som gör Overwatch-innehåll, att förra veckan så fick vi lov att släppa 2 stycken Overwatch-nyheter avsnitt 2 dagar i rad, för att det var så hysteriskt mycket nyheter och saker som var värda att prata om och ta upp. Så det fick inte rum i ett avsnitt, så vi fick lov att släppa måndag kväll och tisdag morgon. Och nu sitter vi här och har kanske inte exakt lika mycket att snacka om, så det går ju verkligen upp och ner. Men jag tycker ändå att det är ett fullspäckat avsnitt i vanlig ordning. Och vi ska börja direkt med en nyhet, det är inte en Overwatch-nyhet så, utan det är en nyhet om Dunderspelar, som är en kanal som ni tittar på väldigt mycket Overwatch hos. Så på något sätt så kanske det är en Overwatch-nyhet. Det är att Andreas kommer börja plugga nu i höst, eller han har börjat plugga, så att Andreas kommer inte ha lika mycket tid att lägga ner på Dunderspelar, lika mycket tid att spendera klippandes videos, spela in videos och så vidare. Så det kommer ju vara aningen mer Adrian i videosarna som kommer komma nu i höst. Andreas kommer vara med så mycket han kan, men som sagt, just nu har vi inte en aning om hur mycket det är. Framöver så kommer det komma lite videos som vi har spelat in sedan tidigare. Så några veckor framöver så kommer det vara ganska snarlikt som det har varit. Men sen så tror jag det kommer skifta lite grann, så att ni kommer se. Jag menar, Overwatch-nyheter har ju jag varit hosten i åtminstone några veckor, några månader nu. Så det har ni vant er vid. Men det kanske blir lite mer Adrian i de andra videosarna, mer än vad ni är vana vid. Ja, jag hoppas ni kommer tycka om videosarna ändå. För jag menar, vi tycker det är klart det är tråkigt att vi inte kommer kunna göra videos som såg ut exakt som de gjorde för några veckor sedan och lät exakt som de gjorde för några veckor sedan och så vidare. Men så är det. Andreas kommer plugga, så han kommer ta exakt lika mycket tid att lägga ner på kanalen. Vad är det som har hänt och vad är det som är på gång vad gäller Overwatch? Och det snackade vi om förra gången i förra avsnittet, att de här massiva förändringarna på Diva, men framförallt på Mercy. Och då har vi ju fått hur mycket kommentarer som helst där ni undrar, när går de här live? När kommer det här kunna finnas på live-versionen av spelet? Och jag har egentligen inget svar på den frågan, men om jag skulle vara tvungen att gissa mig till svaret på den frågan, så skulle jag väl gissa på att den här uppdateringen rullar förmodligen ut samtidigt som Junkertown går live. Och när det är vet vi ju inte heller, men jag skulle tro att allt det sker samtidigt i nästa stora Overwatch-uppdatering. Så håll ögonen öppna efter det, helt enkelt. Men information som vi däremot har är, och det var också folk som undrade om den här achievementen, för det finns ju en achievement till Mercy då, som är något som kallas för Huge Res, som tidigare, jag tror var att man skulle, jag kommer inte ihåg hur många man skulle resa tidigare, om det var 4 eller om det var 5. Man skulle i alla fall resa enorma delar av sitt lag. Om det här var 5 stycken så var det ju alla i sitt lag förutom en själv. Men som sagt, jag är inte säker på hur många det var man skulle resa förut, men den, i och med att de har ändrat på Mercy's kit och hennes res är på cooldown på 30 sekunder på E, tror jag det är, så går det inte att göra en 4-man eller 5-man res. Så det här är den nya achievementen. Huge res, det är fortfarande samma namn på den. Resurrect 6 players without dying as Mercy in quick or competitive play. Så jag vet inte, kan det här vara enklare eller är det svårare? Det är ju jättesvårt att få en sån här monsterress, men i teorin så kan du sitta och gömma dig för att sen glida ut och få monsterressen, eller huge res som den faktiskt heter, och få achievementen på det sättet. Här krävs det ju faktiskt kanske lite mer skicklighet då, på det sättet att du måste ju hålla dig vid liv väldigt länge. För att, ja men ni vet ju hur det är att vara Mercy, speciellt i competitive, då kommer ju du vara fokuserad hela tiden. Och förmodligen än mer nu än tidigare, för att förut kunde du ana, okej, Mercy har förmodligen resten väldigt snart, eller hon har den garanterat nu, vi måste ta koll på henne. Nu har ju Mercy i princip alltid en res i fickan jämt. Så här gäller det att hålla sig vid liv väldigt länge. Resurrect 6 players without dying. Jag vet inte, ni som spelar Mercy, vad tror ni? Kommer det här vara lättare eller är det svårare än den förra huge res achievementen? Det här är också kul. När Junkertown-mappen har släppts och folk har gått runt och tittat i den och sånt där, så nu är ju läget i Overwatch-communityt, det är ju speculation mode aktiverat. Och ni vet ju hur det är när det börjar spekuleras om, och i det här fallet så spekuleras det om en ny
Hero. För i Junkertown-trailen som släpptes då på Gamescom så kan man höra The Queen of Junkertown, eller Junker Queen, jag vet inte exakt vad hon kallas för eller heter. Men Blizzard har anställt en voice actor som gör rösten till den här queenen, den här drottningen. Hon pratar lite grann och redan där började det spekuleras. Vad är det här för drottning? Kan det här vara någonting? Och så vidare och så vidare. Sen så har det senare också hittats, jag tror det var när man kunde gå runt i mappen och själv bara ta del av den. Så hittades det en poster på drottningen, The Queen här. Jag sitter och tittar på den själv här. Ser väldigt badass ut. Och det, ni vet ju hur det blir. Overwatch-community har ju bestämt sig för att okej, okay, nästa hero det är Junker Queen och så vidare. Och ja, men det de har sagt är att varför skulle Blizzard anställa en voice actor om det inte på något sätt kommer en hero med denna voice actor lite längre fram. Och nu vet vi hur hon ser ut, tror vi, för att den där affischen saksamma. Och jag tycker det roligaste i alla fall var, ni får ju också berätta själva, tror ni att Junker Queen överhuvudtaget kommer bli en hero? Jag vet vissa YouTubers, amerikanska YouTubers, som är helt övertygade om att så är fallet. Jag skulle tycka det var häftigt förstås, för hela den där, vad gäller lore och berättelsen om Overwatch, så är ju Junkers en faktion, eller jag vet inte vad man ska kalla det riktigt. Jag tänkte säga, de håller till där i Australien och är ett gäng i Junkertown. Det skulle vara kul att se fler heroes eller skurkar därifrån. Så av den anledningen så vill jag ju att det här ska vara sant. Det skulle vara superhäftigt med en till Junker. Men jag vet inte om jag är så övertygad om att det här ska ske. Kom ni ihåg när Hammond, den där apan från Horizon Luna Colony, när det nämndes om det och folk var helt uppe i varv att vi kommer få en supportapa, det kommer ske. Så nu är de uppe i varv, de här amerikanska youtubersna igen. Och det roligaste med det här tycker jag är, som sagt, kommentera jättegärna vad ni tror. Kommer hon inte? Hur kommer hon i så fall spelas och så vidare? Men det roligaste tycker jag nästan är att det finns en amerikansk youtuber, jag tror det var Rejected Shotgun, som menar att han tror att jag har hittat ett datum, för han har hittat en reggplåt på en fåtölj som visar om det var L0320J eller något sånt där. Och han har liksom, om man tar bort L och J då blir det 0320, vilket är 20 mars, vilket är en dag innan Orisa släpptes i år. Vilket då betyder att nästa år kommer de ju släppa en hero efter samma tidsschema, och då måste du vara Junker Queen. Så det är det modet många YouTubers är i nu. Jag tänker inte spä på de spekulationerna, men jag skulle tycka det var coolt med en till Junker Hero utöver Roadhog och Junkrat. Men mycket mer än så vet jag inte om jag törs gå in på det där. Ni får jättegärna berätta dock, som jag sa, vad ni tror om den här potentiella heroen. Själv så är jag nästan mest taggad, om man ska spekulera och sånt där, så är jag mest taggad på en potentiell support-apa som heter Hammond. Det tycker jag låter coolt. Men kommentera jättegärna vad ni tror och vad ni tycker. En till grej som har med kanalen att göra sådär, jag vet att vi får jättemycket frågor om det här på alla videos vi i princip släpper. Det är Highlight-serien som vi har släppt ett avsnitt av och en reaction-video på. När kommer nästa avsnitt och hur går det till och sånt där? De kommer ta tid, och de kanske kommer ta lite mer tid nu när Andreas har börjat plugga och jag får göra det mesta själv på kanalen. Så det kanske kommer ta ännu längre tid mellan avsnitten. Men och för er som inte vet så har vi på Dunderspelare en highlight-serie där ni tittare skickar in era bästa plays. Ni skickar in dem till mittklipp@dunderspelare.se och undrar ni hur man gör, hur man går tillväga, hur man skickar in, så finns det en video länkad i beskrivningen som förklarar allt. Men det jag tänkte säga var att förhoppningsvis kommer nästa highlight-video den här veckan. Kanske fredag, kanske söndag, slutet på veckan. Jag hoppas det i alla fall. Det är det jag har siktat in mig på. Men om den inte kommer då så kommer den nästa vecka. Men bara som ni vet, de här videorna tar tid. Vi har jättemycket, jag har jättemycket att klippa och redigera nu då. Så att, ja, men den kommer i veckan, hoppas jag. Och vi ska avrunda det här avsnittet med Overwatch-nyheters e-sportshörna som vi brukar avsluta med. Och jag tycker det är kul att just nu spelas ju Overwatch Contenders som är uppdelad i EU, alltså Europa, och NA, North America. Där det är, jag tror det är 8 lag då i Nordamerika, 8 lag i Europa. Som spelar i en serie och sen ska det bli slutspel och så vidare och så vidare. Må bästa lag vinna, ni vet vad som gäller och allt sånt där. Men det roliga är att, som jag var inne på i tidigare Overwatch-nyheter-avsnitt, så svensklaget Misfits är inte längre ett 100% svenskt lag, utan det är 4 av 6 spelare som är svenskar. Och sen så är det en belgare som heter Logix och en finländare som heter Suppy.
Och de här förändringarna som Misfits har gjort, sin roster shakeup, har gjort underverk. Misfits betraktas nu som Europas klart bästa Overwatch-lag. De leder Overwatch Contenders Europa. De har vunnit alla sina tre matcher. De har inte förlorat en map. Och som sagt, 4 av 6 spelare är svenskar och starkt bidragande. Även om belgaren Logic på Tracer är fullkomligen briljant, så är det. Det är kul. Det är kul att det går bra för Sverige. Och ska vi hoppa över då till den nordamerikanska delen, så är det Team Envious som är motsvarigheten där. Och går som tåget. De vinner allting, och det roliga är att de verkligen leker Overwatch. Jag har varit inne på det tidigare, att om man vill se ett lag som har roligt när de spelar och vinner, så är det Team Envious, för att där får du bara gå loss. Time och spelar till exempel Junkrat. Vem gör det? Det är helt vansinnigt att någon spelar Junkrat i proffsspel. Det händer i princip aldrig. Och Team Envious leder borta i Nordamerika, 3 segrar på 3 matcher. Och där finns ju också 2 svenskar, som jag varit inne på många gånger tidigare, Coco och Chipshajen. Så det är kul att om du tittar i Europa-delen på Overwatch Contenders, så leder ett lag med 4 svenskar. Och borta i Nordamerika så leder ett lag som har 2 svenskar. Så det är kul att svenskarna gör ett sånt tydligt avtryck på e-sportscenen. Men de som är de fullkomliga dominanterna, nu hoppar vi över lite grann, är ju sydkoreanerna och världens bästa Overwatch-lag. Overwatch är ju ett ungt spel och har en väldigt ung e-sport, visst, men det bästa laget ändå då, genom alla tider, de här unga tiderna, är ju Lunatic High från Sydkorea. Och stora nyheter som bekräftades här för någon vecka sedan var ju att Lunatic High, efter den här säsongen i Apex, som är den där gigantiska Overwatch-turneringen som pågår väldigt länge, jag tror 3 månader de pågår, borta i Sydkorea. Den här säsongen kommer vara Lunatic Highs sista säsong, och sen så lämnar de för Overwatch League, som är Blizzards egna gigantiska liga, upphypade liga, som startar i höst. De kommer ta Seoul-platsen och kommer representera Sydkorea helt enkelt. Det kommer vara Sydkoreas lag i Overwatch League. Och jag tycker det är superhäftigt. Ska man ha ett Overwatch League som ska vara det Blizzard kallar för den bästa, den största ligan, du kan inte ha den ligan utan världens bästa lag. Och nu har det säkrats upp. Lunatic High kommer att spela i Overwatch League. Och kommer förmodligen vinna Overwatch League också då. Overwatch League, det kanske är lite luddigt. Jag har försökt förklara det tidigare. Men Blizzard startar en egen liga. Stor, mycket prispengar. Ekonomisk trygghet för spelarna. Allt sånt där. När det finns mer information, när allt är spikat och klart, då gör jag en specialvideo där jag förklarar Overwatch League, så att ni är ombord, så att ni vet vad som gäller. Men det här var alla nyheter den här gången. Så syns vi snart igen i en ny Overwatch-video. Och om en vecka i nya Overwatch-nyheter. Toodles!